börjar bli verkligen rädda. För att om de ger oss 50 dagar till, då har jag nästan 90% av taxichaufförerna som kommer att vara emot dem. Förklaringen som Taxi Kurir ger i en bandupptagning från mötet som nyheterna tagit del av är att Alloniah Sebhatu tackat nej till för många körningar som man måste ta enligt avtalet med Kurir som färdtjänstkörningar. Alloniah medger att han bommat körningar, men han trodde att det skulle resultera i en varning. Något som andra förare bekräftar är den vanliga konsekvensen. Jag har varit där, jag har fått varning. Jag har jobbat ungefär 8 år. Jag brukar inte bomma, jag brukar inte tacka nej. Men nu senaste tiden, systemet funkar inte. Facket menar att Alloniahs berättelse är symptomatisk för en bransch där endast ett fåtal bolag har kollektivavtal. Jag har arbetat med det i flera år, men det är en ganska så svår process. Det är ju så att taxibolagen är ju små enskilda firmor. Och det är många av de där som inte får teckna kollektivavtal helt enkelt som tillhör ju Södervägsgruppen. För organiserade förare, det kommer att ställa helt andra krav på det här bolaget. Taxi Kurir Stockholm har inte velat kommentera fallet, trots att vi både besökte